Nästa. Priset på en vara minskar från 5000 kronor till 4600 kronor på 2 år. Teckna en modell som visar hur priset i kronor ändras med tiden x år. Om ändringen är linjär, exponentiell. Och sen se vilket är varens pris efter ytterligare 3 år enligt den linjära modellen. Så vi ska göra A och C på en gång. Okay. Så har vi A där. Vi måste ha 2 punkter. Jag kanske kan skriva här i mitten här. Vi har 0 och 5000. Och 2. 4600. Där. Så har vi I är lika med KX plus M. Och M vet ni redan. Det är den som är när X är 0. Så har vi 5000 där. Ni kan lösa den om ni vill också. Alltså lägger ni X som är 0. Så M är lika med 5000 blir det där. Därför I är 5000. Så har vi K. Förändring i I. Så I sub 2 minus I sub 1. Genom X sub 2 minus X sub 1. Så I sub 2 vi har 4600. Så tar vi 5000. Och det blir därmed 2. Så har vi. Vad blir det? Negativ 400. Genom 2. Så får vi negativ 200. Så den minskar 200 kronor per år egentligen. Så har vi I är lika med negativ 200 x plus 5000. Eller det är 5000. Ja, någon kom minus 200 x här. Okej. Okay. Då har vi då båda är rätt som jag sa innan. Så det spelar ingen roll hur ni skriver på det här sättet eller på det här sättet. Både är det. Så nu ska vi se. Vilket är varans pris efter ytterligare 3 år enligt den linjära modellen? Så har vi x är lika med ytterligare där. Så har vi 2 år innan och sen ytterligare 3 så x är 5. Så har vi I är lika med 5000. Så tar jag med 200 multiplicerar med 5. Så har vi 5000. Så tar vi 1000. Så har vi 4000. Kronor. Vi pratar om kronor här. Okay, så det är jätteviktigt att ni skriver enheterna också. Okej. Okay, ska vi ta B denna gången. Så har vi B. Så har vi I är lika med. Exponentiell ska det vara. I är lika med. C multiplicerar med A upphöjt till. X. Vi ska använda båda punkter igen. Så har vi C, det är ursprungspriset, så C måste vara 5000. Det vet ni redan. Okej, okay. Ursprungspriset är 5000. Och då har vi ska använda det nästa. Så har vi 4600 är lika med 5000. Multiplicerar med A upphöjt till 2. Så har vi om vi dividerar båda led med 5000. Och 5000 där. Och då har vi A upphöjt till 2. Är lika med 46 genom 50. Här har vi 0,92. 0,92. Så vi tar en halv av den här. Vi tar en halv av den. Eller ruten ur av 0,92. Så har vi A. Jag skriver A är lika med 0,92 upphöjt till en halv. Eller ungefär ruten ur 0,92. Då är det 0,959. Ungefär 0,509. 959.
Så ni kan skriva på det här sättet. I är lika med 5000. Multiplicera med det exakta är 0,92. Upphöjt till en halv är 0,5. Så är 0,5x. Eller i är lika med 5000. Det ungefär ligga 0,959 upphöjt till x. Okej. Okay. Det här är exakta värde. Det här är ungefärliga värde.